grabbar, vi lyckades ta en plats till Global Series som enda svensk. Vi hade alltså 117 vinster inför den här sista helgen, alltså 3 förluster totalt av 120 matcher. Och vi behövde bara få 36 den här sista helgen för att säkra en plats i Global Series med en prispott på totalt $200,000 och alltså en plats till slutspelet. Det var en ganska nervös helg och framförallt med väldigt mycket delay såklart att spela från Sverige, men vi kämpade och vi svettades. Och jag vill säga ett sjukt stort tack till alla för stödet. Det har varit helt fantastiskt att se alla fina kommentarer på min kanal och verkligen till alla er ute som stöttar mig. Tusen tack. Och når vi alltså 2000 likes på den här videon så kommer det komma en väldigt speciell video nu i helgen redan som ni absolut inte vill missa. Det blir alltså en Q&A med min flickvän på min kanal, så ställ era frågor här nedanför och glöm inte att trycka på like-knappen, alltså 2000 likes. Och fråga precis vad ni vill. Vad ni vill om oss två eller om henne eller om mig. Varsågod. Men nu får jag alltså se hur det gick i den här sista veckan av kvalet till VM. Ett bra lag. Henry, Alessandrini, Vieira, Langolans röda. Jag får inte. Och så gör jag en mål på det. Alltså det går inte att spela när det är så här mycket delay på riktigt. Kom igen. Skoja med mig, det är inte sant alltså. Det går inte att spela det här spelet så här. Går fuck inte. Sant alltså, det är inte sant alltså. Så jag kan lika gärna rage quitta nu direkt alltså. Kom igen. Så jag trycker skott 10 minuter innan. Det är inte sant, det är inte sant. Kolla på honom också, herregud. Ja, varsågod, du kan vinna mot mig när det är så här. Jag inte kan spela. Kom igen. Kom igen, det finns chans. Till och med det här delayet. Till och med det här delayet. Det finns, ge aldrig upp. Ge aldrig upp. Vi kör, blåsa om matchen. Vi ska krossa den på förläggningen. 62% bollen av. Vi har den. Vi har den. Vi har den. Måste sitta. Ha, Begovic, du får ge dig. Ha, vilken skön vinst. Vilken skön vinst alltså.
Helt sjukt. Ett intressant lag. Team of the Bonucci. Ja. Bra, Garrett. Nej. Här är någon. Du skojar med mig. Är det frispark? Va? Va? Lugnt och fint förlängning. Han är bra. Ja, den ska inte sitta alltså. Kom igen. Han går bakåt, han vill avstraffa killen. Ja, det är straff. Nej. Nej. Kom igen. Kom igen. Tå, ja, nu har vi det här. Nu har vi det här. Nu tar vi det här också. Kom igen. Också en bra straff när han tar den. Nej. Ja, där ryker 40. Det är en bra spelare dock, men återigen 10 sekunder delay. Han har 59% possession, jag kan inte göra någonting. Jag kan bara jaga och titta på alltså. Det här är ett bra lag alltså. Det här är ett bra lag. K-zonen från Madeira. Den ska inte sitta. Den ska inte. Osa. Hur är det möjligt? Hur är det möjligt? Hur är det möjligt? Den sitter, den sitter, den sitter. Det är så viktigt. Kom igen. T14. T14. Vi har den. Alltså om den hade suttit alltså. Om den hade suttit. Herre justes. Men det här är min sista match nu alltså. Det är min sista match. Det går inte att spela alltså. Varje match är svettig nu. Hur kan livet vara möjligt? När det egentligen är omöjligt. Vi behöver alltså en vinst till. En vinst till. Så är vi vidare.
Såklart. Såklart. Det är Dembele. Kom igen, sätt dit den för fan alltså. Bra. Henry. Så är det för skott. Han på med. Nej. Ja, så det är nära självmål. Är det rage quit på den? Kom igen, får vi se en rage quit de Jong FC. Det är rage quit. Och där är vi officiellt vidare till Global Series Spring Cup. Okej. Sista matchen för topp 100. Vinner vi den här så kommer vi till topp 100. Veckovis. Och det kommer ett bra team of the week alltså. Suarez, Milinkovic-Savic. Kom igen. Varför alltid de här matcherna? Nej, kom igen, den sitter. Den sitter. Det är inte klokt nu alltså. Pass och kom igen. Äntligen får vi se en rage quit på den också eller? Kom igen. Rage quitta. Ja. Vi löser allt. Topp 100 varje vecka den här månaden. Vi får alltså återigen 39 vinst, alltså 4 gånger 39 den här månaden, det är helt sjukt. Och vi får alltså totalt 156 vinster av 160 som ger oss en 17:e plats i världen och en garanterad plats till Global Series. Alltså totalt topp 64 åkte vi det, så det blev ändå en ganska god marginal. Då har vi också ett garanterat topp 100 pack både veckovis och även månadsvis, med då alltså 44 infos och en garanterad ikon, och den kommer som alltid på min engelska kanal, men topp 100 veckovis kommer komma på min svenska kanal. Den får ni absolut inte missa. Och ja, återigen sjukt stort tack för allt stöd. Nu drar jag faktiskt till Murcia, Spanien för lite semester. Man blir blek av svettiga matcher. Och jag behöver verkligen semester, mina vänner. Det har varit en svettig månad. Men det där var allt för idag. Tack för tiden och som alltid ni vet. På återseende. Vi ses i Spanien. Murcia. Vi kommer. Vi ses.